ganske brutal ut den bakken der. Det den. Hvordan har du det nå? Mye bedre. Hva husker du av det som skjedde etter målstreken? Ja, det tog vel lite tid innan jag förstod så mycket, men det första jag frågade tydligen var om jag vann. Ja, trodde du att du hade mistat seieren? Ja, jag hade inte någon kontroll riktigt där. Nu det här såg ju väldigt dramatiskt ut. Du blev fraktad bort på båre och sjukbil var det. Hur dramatiskt var det för dig? Jag minns nog inte så mycket just då. Alltså jag var väldigt utpumpad. Alltså men sen så var det inte så dramatiskt nu när jag är tillbaka. Vad skedde efter att du kom i upprest stillingen? Vad fick du att spise? Vad gjorde du efterpå? Nej, ja, jag fick blåbärssoppa och de jag var väl med ledarna lite där och åt hem dem lite innan jag åkte hem hit. Men du blev filmat på bilder av, vad syns du om det och hur är det att se bilderna av sig? Jag har inte sett några bilder än. Jag har bara duschat och druckit blåbärssoppa och Frida, ta oss litt med hva som skjedde i bakken, hvordan du ser, hvordan du husker løpet. Ja, nei, man kjenner jo seg i slutet på en tor, og jeg kjenner det igjen i går når jeg gikk i mål at det var så her litt dimmer i øynene, og jeg trodde at det var at man skulle være så her, at man bare var så fokuseret i det løpet, men jeg tror at det er litt så her, det hinner i kappen når det blir så tett med tävlingar. Og så skjer det noe med kroppen din underveis der? I dag? Ja, jeg kjenner meg ganske pigg liksom i början og så här, har ganske bra kontroll tycker jeg. Men sen kommer verkligen klubban. Och det är en klubba liksom så ja, det var ju bara huvudet var ju inställt på att ta sig över mållinjen och mycket längre än så kom jag inte. Du kom nästan inte över målstreken. Du stoppar. Om du ser på de bilden så klarar du nästan inte att gå över målstreken. Ja, det var till och med så. Ja. Husker du noe av de siste 100 meterne opp der? Nei, det gjør jeg nå ikke. Men det er tur at huvudet er innstilt på å ta seg over linjen. Når du ligger i snøen der, er du ved bevissthet, eller hvordan er det? Hva sa du nå? Når du ligger i snøen rett etter at du har gått over, er du ved bevissthet? Nei, ikke just da, da. Men altså, det har jo hendt før, og jeg blir jo også veldig liksom, redd. Så då. Men ja, nu är det ju som vanligt igen. Nu ska jag bara försöka fira den här turistsegern och liksom återhämta mig på bra sätt. Vad lär du av en sån upplevelse? Ja. Det är ju handlar väl mycket om så här. Jag tror att det är en slutet på liksom toren man ja. Måste väl kanske se över när det blir så tätt med tävlingar liksom hur man ska verkligen få i sig energi och klara hela vägen in i mål då. Stefan säger att du var överraskad över att du hade vunnit då du kickade till. Stämmer det? Ja, de sa till mig att det var första gången jag verkligen vaknade till när de sa att jag ändå hade vunnit. Så det känns skönt. Jag är stolt över att kämpa i mål idag. Jag tror att det är dramatiskt. Alltså när du står fem stycken runt dig och så uppfattar du det på något sätt? Ja, det blir ju lite så då, men samtidigt har jag ändå varit med om det förr och vet väl ungefär vad som händer då. Din morsa säger att det händer alltid något med Frida, säger din mamma. Ja. Vad vill du säga till din mamma då? Ja, jag kan inte riktigt dra för det, känns det som. Det är som att för andra kanske huvudet tar stopp före kroppen liksom. Men för mig är det väl tvärtom. Jag vill bara hålla runt henne. Morin sa jag vill bara hålla runt henne. Ja, snart så mamma, snart. du säger att du blir rädd. Vad slags bekymring är det för dig att det kan ske sådana ting? Nej, jag blir ju såklart lite rädd liksom för just den situationen, men samtidigt så vet jag att det är ju inget jättefarligt då. Alltså jag står på benen nu liksom och är ju snart tillbaka i min vanliga grej. Tror du att detta är sunt?
Lite idrott är inte sunt. Nej, detta här är inte sunt heller. Nej, det är det nog inte. Men när du står här och kikar upp på den backen, den ser ju helt brutal ut härifrån. Har den psykat dig ut när du har varit där någon dagar eller? Nej. Jag har ju varit ganska förväntad för den, men jag får ta revansch på den nästa år tror jag. Vad tänkte du om löpet alltså, på förhand? Per sa att du var nervös. Ja, men det är klart att det var lite grusamt och just med liksom, känslan som jag ändå hade lite grann i kroppen igår så blev det ännu mer grusamt då. Men jag skulle över mållinjen och det klarade jag och jag har genomfört min första tour och jag står här som segrare och det är jag väldigt stolt över. Hur ska du fira? Ja, vi får hitta på något kul. Vad kan det bli? Ja. Vad kan det ändå bli i afton? Ja, får se till att inte bli medreslös som innan idag. För då bara köpa. Ja. Tack så mycket, gratulerar med seger. Gratulerar med seger.